Tryck inte själv då. Jag tryckte ju neråt. Ja, det är röd. Jag tror att den har blivit... Den är åkt där iväg. Jaha, de kallar... Så du åker med mig? Ja. Vänta, ja. Nej, just det. Thank you.
Skit. So we're wearing this locked. Up the wood all brown here. Seems that this was where it was modernized. Built by Deva, modernized by Deva. Using the 1980s typical single member technology of the Earth.